det rör sig från toppen. Jag fattar inte, han borde kunna ulta många gånger som helst. Ja. Orianna kör den där klassiska, ja, jag ska ha backup. Jag måste vara backup. Så hon glömmer bort att hålla avståndet från mig. Så jag hoppar in på den och fortsätter. Jag har lagt upp lite videos på min kanal först.